Hej och välkomna till en ny video till vår nya kanal. Jag vet att det är lite konstigt, vi släpper inte ut så här spelvideos på länge. Men idag var jag väldigt sugen på Oscar. Så då, idag kör Oscar solo igen, han vill göra revenge. Eller, ja, ni vet vad det betyder. Ja, Oscar, hur tror du att det kommer gå? Sådär, jag vet inte. Vi får se. Ja. Ja. Julia. Så. Alltså, nu försöker Oskar igen. Och nästa video kanske är hans brorsa. Imorgon dagens. Ja. Blir nya season. Ja! Men hoppa då. Alltså jag är inte så himla så här nörd på Fortnite, men... Det är jag, för jag är level 260. Okej, då nördar du ändå då. Nej, jag är 165, men min brorsa är level 245, tror jag. Men det är ju inte dåligt. Oles kompis, min brorsas kompis, han är level högsta 362. Mm. Your friend här som har 1200 kronister. Hur är det möjligt? Alltså, I don't know. Det är väl bara så. Alla kan väl ha kronister. Ja, men hur kan man ha så många? Jag vet att det är nu någon kommer bara flexa med sina... med sina kronor och bara säga jag har faktiskt 2000. Ja, vi vet, men du behöver inte flexa så mycket. Men. Har du lärt dig det från Taser? Nej, från mig. Jag lärt dig från mig. Ja. Eller brasa. Nej. Ja, ganska då. Ja, Oskar försöker leta efter någon med sniper. Väldigt konstigt, men ja. De åker ju till mig, kanske. Ja, de åker ju bil. Vart? Till dig. Jag hör ju massor med bilar. Vi ser ju. Aha, rubber bandits. Den gör vi nästa gång. En sån... Ja, en sån video gör vi typ när jag har typ så 50 prenumeranter. På riktigt, jag behöver ha en mycket bättre shotgun. Varför det? Jag har shotgun i Niklas. Alltså, är redan bara 60 personer kvar. Du kanske vinner ändå. Seriöst. Alltså jag bara säger för att stötta dig. Sluta snällt. Men jag tror att jag kommer vinna. Nej, men då är det så. Mycket bättre shot. Men man vinner aldrig om man bara säger att jag kommer aldrig vinna. Alltså, får du ens bra loot? Ja, det där var bra loot. Alltså, DMR, den gevär kan faktiskt dra. Vadå? DMR, gevär. Nej, det är bra. Du tycker inte din brorsa. Jag bara, men? Ja. Han gillar det, men... Han har ju sagt till mig att han inte gillar det. Ja, det är fel på honom. Nej, säg inte det till min brorsa, men han, det är något fel på honom. Varför är det något fel på honom? Han är elak. Men så är det alla, med alla brorsor någon gång. Ja, verkligen. Han slår mig varje dag. Mm. Mobbning! Okej. Så, han är i en stad nu. Jag vet. Där alla... Du menar svett?
titta. Du bytte shotgun. Och jag bytte tillbaks med den där shotgunen suger. Men det är en lila. Ja, men det är... Alltså jag kan knappt någonting om Fortnite. Shotgunen suger. Åh, oh, nästan. Det är jättelite personer. Det är bara 38 kvar. Mm, jättelite. Jättelite. Men jag menar inte jättelite, men jag menar lite. Mm. Nu är det 37 personer kvar. Var det där röda? Nej, det vet jag inte. Jag har inte mött ett enda trash. Jag har inte ens sett dem. Nej, varför tog jag inte där? Skulle ta lite under. Du kanske möter någon snart. 79 augusti, så sämtar du med mig. Är det bara level 79? Men jag spelar aldrig det här spelet längre. Tänk, shit, du behöver inte bli förbannad på mig. Jag blev inte arg, jag bara satt till. Alltså mitt ben. Varför tog du skada? Men förra gången så kom du 11:e plats. Ska du försöka göra om försöket? 11:e? Ja, du kom på 11:e plats. Japp, nu är Oskar i stad, i någon, fortfarande i den staden. Han blev lite skjuten. Precis. Vart är han? Vart är han? Gå fram och ta shotgunen och bara kötta sönder. Förra gången fick du typ 7 kills på en match. Det är helt sant. Nu har du bara en. Och hämta här, man. Ja. Nu tar jag fett mycket fälla mus. Nu drar vi för jag bara hyllåta här. Jo, för jag vill inte vara låg, för om jag är låg och hitta pers, som jag kommer göra här, för här skulle ligga en hammer, ja. Tror jag. Alltså, fel hus. Ja. Nej, där finns det en hammer. Det var där jag sa bara lite fel. Ja. Mm. Om ni undrar varför jag bygger så där, jo, för jag är sämt på att bygga. Mm. Och August bara, ja, jag håller med, du är det. Mm. Tycker du verkligen att jag är sämt? Nej, men jag bara, Du bara hänger med lite.
Ja, jag måste hänga med dem. Japp, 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 japp. Här är Pers, här är Pers. Hej, hej. Vart är de? Oh. Nej. Oh. Ja, nu är det igång och han håller på att dö. Han håller på att dö, men han försöker allt sitt bästa. Är det där inte lite camp? Varför borde du vara camp? Han kommer inte. Han bara hallå. Och det är inte många kvar. Du klarade rekordet. Det är bara 8 kvar. Oh fuck, jag pisslar. Au. Fan! Nej, oh, en DMR. Ja. Det är hemskt. Ja, prenumerera på den här videon och om ni vill, och likea såklart. Om ni vill se flera videos så tycker jag att ni kan prenumerera och likea. Jag har redan sagt det 2 gånger nu. Men ring klockan också. Japp. Tryck på alla och inte anpassade. Så att det blir bra. Hej då!